Hej! Ja, här sitter jag och gör en del inställningar i min nya vändslinga. Ja, det är helt fantastiskt tycker jag. Vad lättare det blir när man har rätt utrustning. Ja, som jag förklarade i förra avsnittet så ska jag nu ge mig kast och försöka förklara allting kring hur vändslingeautomatiken fungerar och vilka inkopplingar man ska göra och vilka inställningar som ska utföras. Så, ja, varsågod! En vändslinga kan ju ha enbart ett spår runt som går tillbaka och in i samma växel. Eller så kan det ha som jag, att man har en bangård i själva vändslingan. Det har ingen som helst betydelse. Principen är fortfarande densamma. För att vändslingeautomatiken ska fungera så måste man dela in den i olika block. De här blocken kommer jag att använda också som sensor för automatiken. Här har vi då ett block, de här växlarna som är på ena sidan. De här växlarna kommer också utgöra ett block. Och de här kommer ju i sig inte att byta polaritet, annat än hjärtarna då förstås. Men själva matningen till växlarna kommer inte att byta polaritet. Det som jag vill det är ju att den här vändslingan, den ska ju byta polaritet. Så att så tåget kan köra runt och köra tillbaka in i den här växeln. I min automatik så behöver jag 4 stycken olika sensorer. Jag ska ha en sensor här på slutfasen av vändslingan och en sensor kommer att finnas här och sen kommer jag att koppla ihop de här 2 blockerna till ett och samma block, så den kallar jag då för sensor 3. Och sen finns det också en sensor som ligger långt utanför här. Den här sensorn, den kan ju då vara antingen ett block eller så har jag då en IR-sensor. Det går lika bra det. Sådana finns ju i parti och minut att köpa på bland annat Amazon. Så att det kan vara ett bra alternativ ifall man inte vill ha en fullständig blockindelning av sin modelljärnväg. Som sensorkort så använder jag den här MGP Detektor 5. Det är ett bra kort därför att där behöver man inte ansluta någon kabel ifrån rälsen direkt in i kortets elektronik, utan man lindar helt enkelt kabeln runt den här komponenten. Den här komponenten känner ju av om det går en ström igenom kabeln. Och när den känner av det, då kommer den att aktivera en utgång. Och den här komponenten då som ligger på, man kan kalla för kanal 5 då, utgång 5, den kommer då göra den här utgång 5 aktiv och den kan man ju då sedan styra olika saker med. Strömmen som jag kommer använda till själva vändslingan, den tar jag ut ifrån det här reläkortet. För det är nämligen som så att den här ska ju då polvända vid en speciellt tillfälle. Och det här reläet, det har ju som funktion att när man då triggar reläet på något sätt på den här ingången, då kommer den att växla om och det innebär då att den här utgången på reläet kommer att växla. Och det innebär då att det som är negativt nu kommer att vara positivt och det som är positivt kommer att vara negativt. Då får jag den här polvändningen här ute på själva vändslingan. Det som kommer att styra automatiken i den här vändslingan är det här MGP Decoder 5-kortet. Det har ju till uppgift att styra dels servomotorerna på respektive växel, men jag kan också lägga in ett antal ingångar och även utgångar för att styra andra saker. Det innebär alltså att det här kortet kommer att styra det här reläkortet och det här kortet kommer också att hämta information ifrån det här detektorkortet. Från detektorkortet så drar jag då kablar ifrån de här utgångarna och se in till ingångarna på servokortet. Här kan du ju för sig se att den här som heter då utgång 1,
Den är ju då inte kopplad till ingång 1 i det här fallet, utan jag har kopplat in den på ingång 4 istället. Det där bestämmer man ju helt och hållet själv, men jag kommer att visa sen anledningen till det. Det är att man kan ställa vissa villkor för de här ingångarna. De här ingångarna förresten, de används ju till flera saker. Man kan ju använda dem till knappar, alltså att man sätter knappar här för att lägga om växlar. Men man kan också styra växlarna via andra saker. Att man lägger en signal in på den här ingången och i och med det så kommer växeln att växla. Sen kan du se lite andra saker här också. Det är ju så att tittar vi på den här spänningen till spåret som går via den här avkännaren, kan man också kalla det för då, så innebär det då att den ligger ju då på den här rälen. Och det är ganska rimligt, därför att den här rälen ska ju nu utföra ett uppdrag till dekoderkortet, att när tåget kör in på den här delen, då ska det här reläet slå om och byta polaritet. Sen så har jag även i den här ritningen anslutit den här delen. Men i och för sig, den här delen, den kommer inte att ha någon påverkan till själva automatiken på något sätt, utan den här har jag anslutit enbart därför att den här kommer att ingå sedan för min spårdetektor. Att min spårdetektor ska känna av att det ligger ett tåg i den här slingan. Så att den kan du just nu utesluta. Tittar vi på den som heter nummer 3 här, den som känner av 3:an. Det är ju då det som är då sensor 3 också i det här fallet. Och den ligger ju här borta. Så att den röda, den gula och den gröna, de hör ihop på det viset att det är alla de 3 delarna som ska byta polaritet. Däremot, för att de ska funka som sensorer, så måste man då göra en isolering här. Att man isolerar dem helt och hållet ifrån det övriga. Det är ju reläet som skapar polvändningen, och det som styr reläet är då en utgång på dekoderkortet. Och det finns en speciell stiftlist här, eller anslutningspult, eller vad man nu kallar det för. Skruvlist skulle man kan också kalla det för. Där det finns ett antal utgångar och ingångar. Man kan nyttja de här till både och. Och i rekommendationerna och i instruktionerna som finns till vänsterslingig automatik så kan man nyttja det som heter då utgång X3. Så ifrån X3 så har jag dragit en kabel till ingången på reläkortet. I princip så är det ju den här växeln som bestämmer vilken polaritet det ska vara i vändslingan. När den här växeln ligger i rakläge, då har vi ju rätt förhållande hela vägen. Hela vägen runt och ända fram hit. Sen blir det ju kortslutning här emellan. Så det innebär alltså att vad man måste göra, det är ju att se till att det polvänds i vändslingan innan tåget hinner komma in till den här växeln. Genom att sensor 1 känner av ett tåg så kommer den att signalera via det här detektorkortet att nu ska den här växeln växla så att den lägger sig i sidoläge. Och i och med att den gör det, då kommer automatiskt det här reläet också att växla och byta polaritet. Sensor 3, dess uppgift är att om jag har ett tåg stående så här inne på bangården och så vill jag köra nu emot vändslingan. Så när jag kommer ut här till den första växeln, då känner den av att här är ett tåg. Och i och med att den känner av det, då kommer alltså att den här sensorn att skicka det till det här detektorkortet. Och i och med att den här detektorkortet känner av det så kommer det skickas ut en signal till
det här dekoderkortet som kommer att säkerställa att den här växeln nu lägger sig i rakläge oavsett om den låg i sidoläge eller rakläge. Och varför det då? Jo, den behöver ligga i rakläge därför att annars om den ligger i sidoläge då har ju den här vändslingan fel polaritet. Om jag skulle då köra ut här då skulle det bli kortslutning här borta. Så att sensor 3 på båda sidor har till uppgift att lägga den här växeln i rakläge. Sensor 2 har samma uppgift som sensor 3, det vill säga lägga den här växeln i rakläge. Ja, man skulle ju då kunna tro det att men varför behövs det ändå när växlarna utför det här uppdraget? Jo, därför att om tåget skulle komma från andra hållet i vändslingan så innebär det att för att det ska bli rätt polaritet in på den här bangården, då gäller det då att växeln lägger sig i rakläge och byter polaritet på vändslingan så att jag har rätt polaritet in i bangården. Ja, men sensor 4 då? Jo, om du tittar på mitt detektorkort så finns det en ingång här, ingång 1, som inte är ansluten till någonting ännu. Jo, den är faktiskt ansluten till sensor 4. Och sensor 4, den kan man ju placera ett antal, låt säga åtminstone ett tåglängds avstånd ifrån den här växeln längre bort. Och vad är funktionen då? Jo, det är så här att jag vill att när sensor 4 upptäcker ett tåg, då ska den här växeln lägga sig i rakläge. Den var ju i sidoläge innan, för tåget kom ju och körde här och låg fortfarande kvar i sidoläge. Men jag vill att den här sensorn då ska lägga växeln i rakläge. Av flera anledningar. Men en anledning kan vara att det kommer ett tåg ifrån andra hållet och kommer in till själva bangården och till vändslingan. Och då vill jag ju att den ska i första hand gå in i bangården först. Det är den regeln jag har. Så att det innebär att jag vill säkerställa att den här växeln ligger i rakläge. Helt enkelt. Inför att ett ankommande tåg. Alltså sensor 4 kommer ju då att trigga både för avgående och ankommande tåg. Låt säga att det inte har varit något avgående tåg här utan den här växeln har legat i sidoläge i vilket fall. Så kommer ju då det här ankommande tåget att trigga sensor 4 och den här växeln kommer att lägga sig i rakläge så att den kommer att kunna gå in i bangården och sen så välja spår då beroende på hur de övriga växlarna ligger då. Ja, nu tar vi det här steg för steg lite mer sammanhängande. Låt säga att jag har tåg ståendes här på spår 1 och vill då ha avgång och köra in emot vändslingan. När tåget då kommer till sensor 3 då kommer automatiskt den här växeln som är mörkblå nu då. Den kommer att lägga om till rakläge. Och enbart därför att annars så kommer jag fel polaritet och det skulle bli kortslutning här när jag kör in i vändslingan. Så nu i och med att han lägger den i rakläge, då har vändslingan rätt polaritet. Och tåget fortsätter runt vändslingan och ingenting händer här på det gula området eftersom inte jag har kopplat in någon funktion för den. Men när den kommer hit till det gröna området, då kommer det att signalera via sensor 1 att nu är ett tåg inne här på det här blocket. Och då ska växeln växla om till sidoläge. I och med att växeln lägger om till sidoläge så kommer ju då automatiskt också det här reläkortet att aktiveras och slå till det här reläet. Vilket gör då att utgångarna på det reläkortet, som vi också kan se en liten ritning på här, har ju då växlat ifrån att ha varit utgång 1 har varit positiv, så blir den då negativ
och utgång 2 som tidigare var negativ, ja, den blir ju nu positiv. Så det innebär då att nu matar vi ju då den här vändslingan med rätt polaritet. Man kan ju nämligen byta polaritet. När man kör DCC så är det inga som helst bekymmer att byta polaritet mitt under tågets gång. Men det gäller ju då att den här vändslingan totalt sett, den får ju aldrig vara kortare än det längsta tågets längd. Så att det innebär ju att när sista vagnen är här, då går det alldeles utmärkt om loket skulle vara här. Men skulle man nu i det här läget ha tåget mycket längre så att sista vagnen är fortfarande inne i spår 1 och loket är här, ja, då kan det faktiskt bli vissa bekymmer. Nåväl, nu kör vi vidare det här tåget, för nu har ju växeln lagt om och vi har rätt polaritet här, vilket innebär att när vi kör in i det ordinarie spåret, då kommer ju inte bli någon kortslutning, för det har ju också den polariteten. Så då kör vi vidare och kör vidare tills vi kommer till sensor 4. Och här kan det ju också vara bra att sensor 4 ligger så pass långt bort så att sista vagnen inte är kvar i det här området utan att man har passerat hela det området. Då funkar allting som bäst. Tåget kommer vidare till sensor 4 och lägger om den här växeln till att ligga i rakläge. Så att när nästa tåg nu då ska ankomma så kommer ju vi kunna säkerställa att den här ligger i rakläge. Och då får man en bra fungerande funktion. Okej, nu ska vi ta och göra de här inställningarna. Ja, det ska man ju egentligen göra innan för att allting ska fungera. Men jag väntade med det till slutet i alla fall för att kunna visa det på ett bra sätt. Och då har jag gjort som så att jag har ju kopplat in den här växeln och den är ju inkopplad mot den här växeldekodern. Jag använder utgång 5, så det här är alltså växel nummer 5 på det här kortet. Och sen har jag också gett den här servomotorn adressen 120. Och det är någonting som jag behöver ha klart för mig nu när jag ska göra mina inställningar. Ja, jag har ju då skrivit ut de instruktioner jag hittade på Mullehems hemsida. Det är ju då instruktioner om hur man ska göra de här inställningarna på respektive dekoderkort. Och i det här fallet då så är det ju då den här växeldekoderkortet för att då få till en fungerande vändslinga. Jag kör igång programmet så vi kan börja därifrån. Och programmet hittar igen ett antal olika dekodrar. Varav den dekodern som heter 116, det är ju den som gäller för mig. För det är ju 116, 117, 118, 119 och 120 som är. Och det är ju växel nummer 5 som heter 120. Så vi tar och läser in den. Här har vi ju då en massa olika saker man kan göra. Vi kan till exempel bestämma hur ingångarna ska se ut. Du vet de här ingångarna som man kan sätta knappar eller att man sätter olika andra signaler. Vi ska ta och titta på det. För i instruktionerna så står det att 180, alltså SV 180, den ska då ställas in så att det ska vara track status eller track status. Vi tar och ändrar den. Och det är track status, det är spårstatus. Jag har ju då en svensk version i programvaran så att man får liksom hålla på med lite swinglers då. Jag ändrar till 180 och så sparar jag det. Och så skriver jag direkt. Så. Då vet jag det att det är spårstatus, det är den typen av signal som de här ingångarna ska läsa av helt enkelt. Vi kan gå därifrån och sen så tar vi och tittar då på lite andra saker. Nu ska vi ställa in det här reläkortet ifrån dekodern
på en utgång som heter X3 så ska ju kopplas en tråd till reläkortet. Och jag måste ju tala om i dekodern nu vad det här X3 ska användas till. Så då går jag in och letar rätt på någonting som heter extra HV-anslutningar. Och sen så letar jag, ni ser här, det här gäller ju för ingången X1, X2, X3. X3 och X4 det är ju både in- och utgång och här kan man använda då både som in- och utgång. Vi ska ju användas som en utgång och då går vi hit till 189 och där ska vi då välja från ej använd till att vi ska använda den som servosynk i sidoläge tycker jag att vi ska ha. Det vill säga att när växeln står i sidoläge då ska han slå till det här reläkortet och göra den här polvändningen. Så det väljer jag. Så, och sen så vilken adress ska jag välja då? Jo, det är så här att här skriver man in då vilket växelnummer det handlar om. Och det här är ju växelnummer 5 på det här dekoderkortet. Så då skriver jag dit det. Växel 5, sparar vi det. Och sen så vill jag ju att den ska vara aktiv, det vill säga att när den slår till, när den ska göra någonting den här utgången, då ska han ge en ström ut, alltså en etta. Så det får vara så. Då skriver vi. Och nu är den inställningen klar. Nästa inställning vi ska göra det är att vi ska sätta upp ett antal regler. Och det är ju som så att vi har ju sensorer. Och de här sensorerna ska ju då det här kortet reagera på olika sätt. Så att vi börjar först med att vi lägger in då ett antal regler. Och regel nummer 1 ska ju gälla då för sensor nummer 1 hade jag tänkt. Och då väljer vi att vi ska använda den regeln. Och sen så handlar det om vilken växel det är någon som ska beröras av den regeln. Jo, det har vi ju redan bestämt att det är växel nummer 5. Och sedan då är det växel i sidoläge som gäller? Ja, det är det. Därför att tanken är ju den att den här sensorn, den ska ju göra att växeln ställer sig i sidoläge oavsett om den står redan i sidoläge eller om den står i rakläge. Ska vi ha någon triggning då? Vi tar och tittar på, ja det är någonting som heter att den triggar växel, jajamän, sparar vi. Inte obligatorisk, nej det behöver den inte vara faktiskt. Så det går vi vidare. Aktiv endast i sandtillstånd. Ja, så får det vara. Sedan då så när det gäller då statement, alltså logiken. Där kan man ändra till och enligt instruktionerna. Så jag gör ju bara som instruktionerna säger det. Här väljer vi rakläge upptaget. Spara. Nästa vi väljer är att det ska vara en sensor. Så är det. Spara. Och sen så är det adressen för den här. Och det är ju egentligen vilken ingång på kortet. Alltså den här knappingångarna på det här dekoderkortet man ska använda. Och första ingången det är då den som heter 210. Så då väljer jag den. Och sen finns det en massa mer att göra där, men det ska vi inte göra utan vi väljer att skriva det där till kortet. Bra. Sen så ska vi göra en ny regel. Därför att vi har ju då en sensor till som är ganska viktig. Och det är ju den sensorn som är i början på vändslingan. Det här var ju den som var i slutet på vändslingan, så den som är i början ska vi också ställa in. Så, en regel nummer 2. Och den använder vi. Där. Och sen så gör vi likadant.
Det är växel nummer 5 det handlar om. Och i det här fallet så handlar det om växel i rakläge. Spara. Och sen så ska vi välja då att vi vill ha en trigger. Den behöver inte vara obligatorisk. Aktiv endast i sandtillstånd. Och den här kan man ju då ha i läge och. Jag läste lite noggrannare nu och då när det gäller de här reglerna så om det ska vara eller och, det har ingen som helst betydelse överhuvudtaget när man ska bara ha ett enda villkor. Det är ju så att man kan ha flera olika villkor på samma regel. Och nu i det här läget då ska jag bara köra med ett villkor. Och sen då så, hur ska det vara då med statusen? Rakläge upptaget. Sensor. Och nu är det ju då 211 som vi ska använda som adress. Och sen skriver vi det där. Det jag glömde nämna förresten, det var ju att de här ingångarna vi använder på dekodern som kan användas i tryckknappar och annat, vi använder ju dem för den här sensorkortet. Och då ska första adressen, startadressen, vara 210. Jag för mig att du glömde skriva in det, så vi gör det nu då, så vet jag att det kommer att fungera lite bättre i så fall. Ja, men då ska vi ta och göra ett litet experiment här. Den här växeln eller växelgatan, det är ju sensor 3. Och sen har vi då, här var ju sensor 1, sensor 2 är på andra sidan. Så det innebär att när jag kör loket in här så borde det vara så att den där växeln längst bort, den där växeln, den ska växla. Och nu kan inte jag filma det exakt samtidigt, men du hör ju också ifall det är så att växel, det är ju inte relä som slår till ifall det är så att jag kommer in på det här blocket. Så vi testar väl det då. Ja, nu har den där växeln lagt om, så nu ligger den i rakläge. Nästa experiment det är att vi ska ta och köra här och så ska vi komma fram här till spåravsnittet som heter sensor 1. Den ska ju då lägga den här växeln i sidoläge. Och ja, den ligger i sidoläge. Det innebär då att sensor 2 som ligger ända längst bort i här, det är ju utgången utav bangården där vändslingan börjar. Den sensor 2, den borde då göra automatiskt att den här växeln ska lägga sig i rakläge om allting är korrekt. Vi provar. Och där gick den in. Och nu ligger växeln i rakläge. Jag hoppas ju verkligen att jag har gjort det här något sån här begripligt. Nu är det ju som så att jag har ju använt då, MGPs olika produkter. Det kan ju skilja en hel del naturligtvis mellan olika märken och sånt där, vilka inställningar som ska göras. Men det finns vägledning och det finns olika typer av instruktioner och manualer och sånt där. Så att, och det är ju det jag har använt mig av.
Rätt utrustning, bra grejer, då blir det enkelt. Ja, vi ses igen i nästa avsnitt.